vakt som böter för en... Jag fick vara nycklar för att... Ja, kan vi gå med allt där? Jag vill ärliga till er tre. Jag är snabbt då. Nej, jag vet. Flytta dig från... Jag är det, Tobbe. Vem vann? Michael var... Jävlar! David, du gjorde inte som du sa!